Sådär. Jag ska skriva ett uttryck för vad y plus 2 är om jag vet att x plus y är lika med 3. Det jag börjar med att göra är att titta på det här x plus y är lika med 3. Och så skriver jag så här att y det är lika med 3 minus x. Sådär. Och sen så tittar jag på det här y plus 2. Det är lika med då. Då ersätter jag det här y med 3 minus x. Så skriver jag 3 minus x plus 2. Och 3 plus 2 det är lika med 5 minus x minus x. Så y plus 2 är lika med 5 minus x. Sådär.